Hej och varmt välkomna ska ni vara till säsongens första avsnitt av Pantamera med e-sporten talkshow. Under säsong 3 så ska vi träffa Nip Hampus, Snow Mixi, artisten Newkid och idag legendaren Jonathan Loda Berg. Vi ska prata med Loda om hans e-sportskarriär, hur e-sporten har utvecklats, se honom möta mig i en one-on-one. Mitt namn är Yasin Lagmari, bakom mig har ni min co-host Sampe V2. Välkomna! Välkommen till studion, Jonathan Loda Berg. Välkommen. Tack så jättemycket. Kul att ha dig här. Ja, detsamma. Äntligen MOBA är det jag säger. Ja. Det har vi inte haft. Nej, Det har varit tråkigt. mycket FPS, lite World of Warcraft och sådär, men MOBA, Vad är MOBA? Till en som inte förstår. vad står det för? Det lägger jag på dig, alltså jag har ingen aning. Du sa FPS innan. Det är first person shooter. Ja, det vet jag. Så MOBA är det när man är ovanifrån? Nej. Nej, okej, jag tänkte... Försöker tänka ihåg vad det betyder, MOBA. Multiplayer, online, battle, arena. Battle Arena. Okej. Ja, du All kunde right. det alltså. Ja. Jag kunde det. Ja, MOBA är inget jag kan. Jag kan Dota, det är den enda. Men det är ju... Hur skulle man förklara det för en... inte har en aning. För Stampe här. Alltså jag brukar förklara det lite som, tänk dig typ realtidsschack 5 mot 5. Faktiskt. Är det Dota? Ja, exakt. MOBA. Schack? Ja, för MOBA är Nej, men schack. jag försöker simplifiera det. Ja, men jag säger att om det hade varit schack fast Ja. alla spelar samtidigt och det inte är drag. Exakt. Och det är många drag. Alltså. Och det är 5 spelare per lag. Okej. Nice. Och du väljer strategi innan matchen börjar. Det är också, Exakt. ja. Vad du väljer för gubbar. Framförallt ett lagspel skulle jag Ja. säga. Okej. Otroligt populärt, måste vi medge. Mycket större än FPS. Ja, nu är det väldigt stort. Det har ju varit ganska blandat. Det har varit intressant att se hur det var så här i början. Och i e-sporten så var det mycket FPS. Sen så kom ju Starcraft ett tag. Och sen så kom ju Dota och Vad League. faller Starcraft i för genre? Det är RTS. Jag skulle säga att alltså real time strategy. Okej. Så det är samma kameravinkel som MOBA. Det är one-on-one. Ovanifrån. Ja, precis. Kan det vara 2-2? Nej. Jo, men Kan det var aldrig särskilt stort. Nej, okej. Precis. Men jag tänker innan vi dyker in i MOBA och allt vad det nu innebär. Vi börjar ju med dig. Och vi har ju en otrolig video som vi tänkte att vi skulle kolla på. Okej. Innan vi börjar prata om dig. Spännande. Och den ser ut så här. Alliance outmaneuvering Navi! Have almost taken two Barracks, hold up! Come back in! That's two! That's Kuroki! He's dead! But now as they go for the throne, it could be game! Phoenix down! Alliance are doing it! They need a little more of those to fall! Throne in jeopardy! There's a clip! It could be their last stand! Sandy's back, he's gonna try to focus everybody, but there's so much stuff hitting on the throne. There's no more clip available. Down to a half HP, a quarter HP. Alliance surrounding from all sides. BKB! They want do this it. throne! They're gonna do it! They're gonna The do Kings it. in the north! Alliance wins. They win. TI3. The Alliance just won $1.4 million. They are your international Dream Champion. Some of them down. Florida, he needs to be huge. He needs to be massive. He's picking up the back line. The Yules have to end up saving the Rubik, dodging those 3 attacks. The Chakram slowing down Lorna. He'll come over to Era. Where is this damage output? They can't keep up with it. They have to back out now, ESC as well. Winning the international meant everything to me. Most important thing for me was like, yeah, you're one of the best players in the world ever. Unbelievable. The Lions grab the championship, guys. Hur känner vi spontant när vi ser det här? Känner vi spontant? Nej, men det är ju väldigt mycket känslor. Det var ett av de största tillfällena i ens liv. Liksom. Det framförallt som man kommer ihåg är att det var ju väldigt tydligt att vi var inte favoriterna om man kollar på fansen. Jag kommer ihåg när vi satt där inne i Ben Royal Hall som är en ganska
några tusen personer. Det är liksom en operaarena nästan. Exakt. Det var ju helt klart Navi som var... favoriter. Ja, men precis. Och vi var ju väldigt dominanta det året. Och jag tycker att vi spelade riktigt dåligt i finalen. Ja, du tycker det? Ärligt talat. Nej, men det är också en anledning. Alltså, jag tror att vi båda spelade ganska dåligt i finalen. Men det är oftast det som händer när allting står på spel. Vi var ganska iskalla som lag det året. Och vi sällan lät pressen komma eller nå oss. Liksom. Men inför finalen så kommer jag ihåg att vi var nervösa. Det var liksom då det blev på riktigt och allt var på spel. Liksom. Men det är ju någonting med finalen. För jag tror att när man väl kommer till finalen då är det så här... Kör man gruppspelet då är det så här, ja, så det har precis börjat. Semikvarten, men när det är final då är det så här, det är en till. Så har vi vunnit hela. Och det är det. Det var många grejer också. Alltså, Navi och vi hade en väldigt stark rivalitet i året. Folk brukar snacka om El Clasico, kallar de våra matcher när vi mötte varandra. För vi möttes ofta i slutändan. Och saken är att vi tyckte att vi var bättre än Navi och i slutändan var vi ju det. Samtidigt ville vi inte riktigt möta dem i finalen. Vi tyckte inte att de förtjänade att vara i finalen. Okej. Alltså, på performancemässigt. Och vi visste ju att de var samtidigt den svåraste matchupen för oss. Definitivt. Så det var ju lite såna här små saker. Men samtidigt kändes det ju som att it was made to be. Att det var vi mot Navi. Så att, ja, men det känns gött. Ja, good times. Jag hörde någonting om, vad var det? 1,4 miljoner Dollar. Ja, var det prispotten? Precis. Vad gör man med det där? Är det fördelas till laget och vad firar man? Hur gör man? Ja. Det var en sjuk hype, jag ser det. Alltså man är så sjukt chockad. Jag kommer ihåg att vi var väldigt så här... Först man var jättehype. Men sen typ en timme efter så blir man ganska så här... Okej, nu har vi gjort det. Ja. Typ. Nu då? Ja, men exakt. Väldigt mycket så, ärligt talat. Att man var ju lite chockad. Men vad gör man? Alltså, sanningen är att det var inte så att vi tog de pengarna och bara slösade bort dem direkt. Vi åkte hem och spelade datorspel igen. Ja, det var så. Ja, men Så typ. nice, så nice. Jag kommer ihåg att jag åkte till Singapore. Min tjej, idag fru, är därifrån. Och vi hade liksom några goda veckor när vi verkligen njöt. Men det är samtidigt, man är ju en gamer och back on the horse igen. Ja, men så är det ju. Så är det. Men innan jag frågar, för jag vill verkligen veta vad hände efteråt. Så tänker jag att vi börjar med... Efter just finalen. Efter just finalen. Men jag tänker vi Den väntar där. kvällen, ja. Jag vill först veta lite mer om Loda. Vem är du? Vart kom gamingintresset ifrån? Hur började allting? Okej, det var en djup fråga. Det är en djup fråga. Vem är jag? 32 år gammal kille från Göteborg. Jag heter Jonathan Berg. Jag har alltid tävlat mycket. I både traditionell sport kanske och spel och allt möjligt. Har 2 äldre bröder som alltid tävlat väldigt, väldigt mycket med. Och min ena bror är lite åt datorspelsintresset liksom. Och min andra var väldigt mycket sport på den tiden liksom. Jag har alltid tyckt det var kul att tävla mot mina bröder liksom. Och spel har varit, sedan dag 1 har jag liksom försökt spela mycket. Men jag tror att det som födde liksom att jag ville tävla, jag kommer fortfarande ihåg detta faktiskt, det var länge sedan på ett legendariskt spel som heter Perfect Dark till Nintendo 64. Som jag körde mot mina bröder och deras vänner och vann mot allihop. Och det var ju så här första gången, jag är 5 år yngre än min närmsta brorsa, 10 år yngre än min äldsta brorsa. Hur gammal var du då? 10, 12, 11 kanske. Nice. Och det var ju första gången jag kunde vinna på någonting mot dem. Men det var även någonting när man insåg så här att okej, när man hade gjort det, då blev man helt plötsligt accepterad typ som en riktig person. Och det är väl helt klart en del av det, liksom, att det föddes ju där att tävla. Jag älskar ju att tävla liksom. Men även det här med gaming. Och det är väl något som växte in senare. Att det är så nice att det är, alltså, hypotetiskt sett i alla fall, vem som helst kan göra det. Och det är liksom, det var som i huvudet liksom. Och du hålls inte tillbaka av din ålder i många fall och av ditt kön eller dylikt liksom. Så, ja. Händer det att du spelar någonting för skoj skulle alltså, utan att... Nej, man spelar inte spel för kul alltså. Men det är så? Nej, jag skojar bara. Nej, jag spelar inte bara för kul nu för tiden. Det var ganska svårt när jag slutade spela för typ 2-3 år sedan. Så var det verkligen så här, sluta cold turkey. Man gick från att spela 10-12 timmar om dagen till att jag kanske spela
max liksom. Oj, hur är det då? Det var ganska svårt. Ja. Det var ärligt talat väldigt svårt. Vad ska jag säga? Hur fördrev man tiden, tänker jag? Ja, men exakt. Vad gjorde du istället? Jag levde. Gjorde dumma saker och tog en break från e-sporten typ. IRL? Ja, precis. Och den tror jag är väldigt nyttig, eller? Jag tror det var väldigt nyttigt faktiskt. Jag tog, i kombination med det tog jag liksom ett halvår tror jag iväg från både spelandet men även organisationen och funderade över om detta är det jag vill göra typ. Men alltså, det var svårt. Men det är samtidigt väldigt gött när man kommer ifrån det för att det är så här, när du är pro-gamer och det vet ju du som du är att man är ju lite beroende av att spela. Nej, alltså det, så här, det kanske inte är... Det är lite mer jobb. Nej men Det blir ju någon sorts kombination där om man lägger så mycket tid. Det blir lite weird liksom. Ja. Det är det. Men idag spelar jag nästan bara för att ha det kul faktiskt. Varför jag är inte blev det bra nog för att... MOBA, tänker jag. Hur kom du in i MOBA? Jag kom in i MOBA. Jag spelade mycket Warcraft 3. Kommer jag ihåg. I högstadiet. Det var ju framförallt det jag spelade och jag tror 9, jag kommer inte ihåg, det är massa år sedan. Jag kan inte ens gissa. Alltså. Men jag hade kört Warcraft 3 en del, hade sett Dota, men det var ju liksom bara en random map. Det är någon som har Warcraft 3 var en RTS som Starcraft som vi pratade om tidigare. Det var någon som använde den motorn för att skapa Dota 2. Men är det lite som hur CS kom från Half-Life? Exakt samma sak skulle jag säga faktiskt. Ja, du ser. Så det är det som är så unikt med CS och Dota är att det är på många sätt ett spel. By the gamers. Ja, men ett spel av folket nästan. Exakt. Ja, men precis. Och det väldigt, väldigt intressanta är att spelvärlden vägrar nästan acceptera både Dota 2 eller Dota 1 då, och CS som riktiga spel. De försökte hela tiden gå runt detta och skapa sina egna spel och försöka få folk att älska dem. Men det hände ju aldrig liksom. Så, ja. Nu gick jag iväg från den storyn. Nej, men det är lugnt. Men jag skulle säga att jag tror att det var i början på gymnasiet. Träffade en polare, Acke, som senare blev min teammate i många år. Jag tror vi var på typ Night Gib med vår klass. Jag hade ett soft gäng där i klassen och så hittade någon Dota. Körde det någon gång. Första gången tyckte jag att det var det sämsta spelet jag någonsin kört. Men det var ett väldigt konstigt spel back then. Men det var framförallt, jag tror att det var många vänner som körde det. Det var liksom en kompisgrej bland de som var gamers. Om man drog till internetcafé så var det alltid någon som körde Dota. Och nu kommer jag faktiskt ihåg, det var så här. När jag var 16 år gammal så var jag och spelade Dota på Night Gib i Göteborg. Det var som att man blev inlåst hela natten när man spelade praktiskt taget, för man var för liten. Så fick man vara där och spela natten. Det var en kille som ägde det här Nightgibet som hette Svestan. Jag kommer ihåg dig. Han, typ 35 bast eller någonting, jag var 16 och han spelade Dota 2. Och jag spelade mycket där, kommer jag ihåg. Och det var någon gång jag slog honom och han bara blev vansinnig. Jag bara, vem är den här jävla skitungen typ? Jag blev lite stressad självklart över den här... 16 år. Ja, men precis. Och det var riktigt aggressivt liksom. Men sen utmanade han mig på one-on-one. Och han bara, men vi kör one-on-one. 500 spänn till vinnaren. Och jag bara, men alltså jag har inte 500 spänn. Nej men precis, jag har 950 spänn i månaden liksom. Men han gav sig inte. Han bara, men okej. Du får 500 spänn, jag får 250. Bara, nej, jag kan inte göra det. Okej. Så slutar det med att du får 500 spänn om du vinner. Du ger mig 100 kronor om du vinner. Jag bara, okej, nu kör vi. Det är en nice deal. Precis. Och det var en ganska jämn match. Men jag krossade honom i slutändan och vann mina första 500 kronor som 16-åring. Och då tror jag faktiskt att det väckte någonting. Ja, men precis. Och det var ju också det här att, samma som jag sa tidigare när jag var typ 10 år gammal, att när man var på internetcaféet och jag slog den här killen, alltså helt plötsligt var man ju någon, eller en i gänget. Man var accepterad liksom. Och, ja, det går ju tillbaka till med bröderna där när du slog dem. Exakt. Samma känsla, samma grej. Exakt. Gud vad kul. Hur förbannad blev han när du vann över varandra då? Men det jag kommer ihåg som var så vackert var att han var arg, men han bara accepterade det. Ja. Instant och bara gav med pengarna. Och han var liksom... För det var ju fair nu. Ja. Han hade ju utmanat dig, du tog dig an utmaningen och du slog honom. Ja, det var liksom, fanns inget att tilta över. Spenderade säkert massa tusen på hans internetcafé efter det. Men, men det var liksom starten för Dota-karriären. Ja, någonstans där. Vi började spela
Det var jag och Acke som jag nämnde då, min klasskamrat. Vi började spela 2-2. Då utmanade vi folk som var kända inom Sverige liksom. Och jag tror att det var vi körde en 2-2-turnering så vann vi mot 2 svenskar som var ganska kända back then. Och så började vi inse liksom att vi var ganska bra. Så då byggde vi ett riktigt lag och började utmana människor och ställde upp i turneringar. Och jag tror att det var en ESL-turnering som var liksom den som vi kvalade till en gång, som var en av de första Dota-turneringarna liksom, som vi lyckades ta oss igenom. Och det var nog starten på karriären. Efter det åkte vi till DreamHack. Vilket år var det här ungefär? Jag kanske var 17, 18... Vad blir det? 32 år, 14 år sedan. Ja. När är det? 2006? Det är det, för att det är 2020 nu. Makes sense. Ja. Verkligen. Så det var starten. Men det var starten till... Men hur lång tid tog det innan... Hur stort var Dota på den tiden? Var det international stort? Det var det ju inte, men... Nej, alltså Dota var extremt stort i spelarbasen. Det var mycket större än man trodde. Det var väldigt, väldigt stort i Kina. Men det fanns vissa turneringar. Jag tror att den största turneringen jag vann i Dota 1 var kanske $50,000. Och då var det... Det är ändå mycket pengar på den tiden. Och det kan jag säga som en instickare här, det var Riot som organiserade. Var det så? Ja. Det hade jag ingen aning om. Riot, det är de som gör League of Legends. Ja, exakt. Organiserade en turnering som var Dota. Och sen så var vi där och testade League of Legends första spelet liksom. Men det var jag vann Dota-turneringen, förlorade League of Legends-turneringen. Var det därför LOL lades åt sidan då? Kanske, vem vet? Vem vet? Nej, jag vet inte. Jag tycker LOL är nice, men det är inte riktigt Dota liksom. Nej, det är det inte. Och jag fick ju äran att möta dig en one-on-one precis i Dota. Och jag tänker att vi ska kolla lite på hur det såg ut. Men nu kommer vi kör one-on-one här. Ja. Då är det den som dör först förlorar. Men vänta, creep-blockar du? Ja. Jag har kört lite League of Legends. Okej, ja, men vi släpper dem då. Nej, jag är här. Nej, men vadå? Jag creep-blockar. Du creep, vadå? Vem ställer den frågan? Jag failar. Ja, okej. Det är lugnt. Ja. Okej. Ja, jag satte den direkt. Det här är fint. Okej, den var dålig. Jag vet inte varför jag har panik. Du hör hur jag pratar. Det är så okej. Men du är ju lugn alltså. Nej, jag har ingen mana. Nej, jag tappar den. Ja, nej. Det är lite... Wow! Du tog denian alltså. Ja, Sjukaste jag hört med om någonsin. Nej, ja, det här är stressigt. Alltså Tycker grejen du är... sköter det bra alltså? Jag är sämre än jag önskar. Märks att jag inte är prospelare längre, men det ska nog räcka för att slå det alltså. Vadå? Nej, men det måste bugga. Det står för små siffror. Det står för små siffror. Det måste vara någon bugg där. Men du tar ju denian alltså, det är sjukt. Du är kaxig alltså. Du är mer irriterad. Nu kommer en bottel här. Får man gå för runan, nej? Gör du som du vill. Nej, du, jag är död. Det här är inte så kul alltså. Jag är död. Okej, men det var ju... Nice! Det var... Vilken kul match alltså. Det var riktigt kul att vi spelade Dota. Nej, det behövdes inte 10 minuter kan jag konstatera. Hade jag fått en bottel, det var en dålig pathing av mig också. Men... Ja. Det är okej. Det är okej. Det är Men jag märkte faktiskt att du kunde spela. Ja, jag fattar ju vad man ska göra. Jag menar det. Ja, det är skönt att du lät mig vinna där. Ja, 100%. Känns bra inför intervjun. Exakt. Inte helt otippat att du vinner den, tror jag. Jag var lite nervös. Men det är för att jag berättade om min Heroes of New Earth-bakgrund under tiden. Men som jag också sa, jag var ju urusel. Men det stoppade inte mig från att spela 12 timmar om dagen. Nej. Alltså det var det bästa i mitt liv, verkligen. Men du hade också kört lite Hon. Faktiskt. Jag tror att jag spelade Hon när jag typ hade gett upp min Dota-karriär. Det var någon gång... Alltså jag kommer inte exakt ihåg när det här ens kom ut liksom. Men jag hade någonstans bestämt mig för att jag chillade lite på gamingen ett tag. Jag var alltid helt övertygad om att e-sporten skulle bli gigantisk. Det var liksom ingen fråga om det för mig. Men jag trodde nog det skulle ta lite längre tid, ärligt talat. För att det hade stått och stampat där ganska länge liksom. Vi hade ju ingen som hade plockat upp Dota 1. Och det fanns liksom ingen officiell så. Så kom jag Hon ut. Icefrog var involverad i det. Han som har gjort Dota 2 ett tag i alla fall. Och det var ju nytt. Det var snabbt. Det var smooth. Så jag köttade sönder det. Jag älskade det spelet. Ja. Spelade faktiskt
Lite competitive också. Ja. Nice. Jag tänker, ni körde ju er NVN där. Ja. Vi brukar ju... Vi gillar ju ratea. Ja, okej. Ja, okej. 1-10 här. Ja. Spelare. Jag har ju noll koll. Nej. Jag fattar ju knappt någonting där när jag kollade nu. Nej. Jag har aldrig rört spelet. Men hur... 1-10, Yasin. Alltså, han var ganska okej. Alltså, jag skulle säga att över medel. 6. Men alltså jag förstår ju... Det är någonting. Den här tar jag med glädje. Från det gör Loda det. speciellt. Den tar jag med glädje. För att grejen är, jag förstår vad det är jag ska göra. Exakt. Sen är jag lite, inte super, du vet. Ibland vinklar jag mig snett och det blir lite fel. Men Men han hade ändå helt klart liksom tankesättet. Exakt. Så när du spelar Dota ibland möter de är så dåliga att du liksom... Ja. Vad ska han förbättra för att levela upp lite då? Vad ska han förbättra för att levela upp lite? Det är som du själv säger. Du har koll på läget men du vet inte hur det Jag tror att han måste uppdatera sin understanding om spelet lite. Jag tror att hans skillbild var lite outdated. Som man såg där du spammar slut din mana ganska snabbt. Och sen efter det var det svårt att spela lanen liksom. det blev svårt. Men det är ju som med många spel att man får nöta. Man får Jag vill bara uppdatera sig, säga, liksom. jag flickar in där, att tanken är att jag är en bättre last hitter. Så jag skulle få min bottel ganska fort. Och kunna fortsätta lägga pressure på lanen. Men sen när jag kollade upp där åt vänster och det hade gått 3 minuter, jag hade en minion kill eller creep kill. Då var jag såhär, det blir ingen bottel nu. Det var det. Jag vill bara försvara mig där. Men jag hör dig. Men faktiskt helt okej. Jag gillar att flamea folk, men han är godkänd. Jag tänker så här, timmar. Det är någonting man kan se på Dota. Hur många timmar man spelade. Ja. Vart Ja, ligger det vi är där? Steam. Det är på Steam. Just det är det. Man ser ju Pass 2 och hela grejen. Vart är vi där? Jätteknappt. Alltså, saken är att jag har mer än ett konto. Okay. Men... Alltså Dota är säkert lagt 30 000 timmar. Ja, alltså. det förvånar mig inte. Ja. Ja, det är så. Jag tror det. Om du räknar Dota 1 och Dota 2. Så jag tror att du kan mer om spelet än spelutvecklarna, om jag ska vara ärlig. Ja, nästan. Det är Alltså. där liksom. Det är väl lite ett skämt när jag spelade för att jag hittade alltid en massa buggar i spelen. Som ingen visste hur de fungerar. Jag upptäckte dem när jag spelade officials. Typ. Så att, jag har spelat det länge. Jag är en expert i Dota 2. Men de säger 10 000 timmar så är man expert. Så att... Ja. För att få en lite perspektiv där, det är 1250 dagar totalt. Exakt. Och det är 365 på ett år, det är medveten om. Men det låter inte ens helt osannolikt. Nej, det är det inte är. Det är därför jag sa 30 000. Det är, Vad sa vi när det började? 2006? Ja. Och sen är det hardcore grind. Ja, men det är det jag menar. Det är en klassisk grej man brukar säga. Gaming versus sport liksom. Att du slutar ju aldrig gamea. Nej. Du tränar och sen så chillar du, men då kör du samma sak. Nej, men Ja. Men nu tänkte jag ta en liten detour faktiskt. Och kanske komma tillbaka när vi kommer tillbaka till MOBA. Keps. Jag säger keps. För du har ju keps hela tiden. Hur många kepsar äger vi, i min fråga? Jättemånga kepsar. Alltså jag har ärligt talat ett problem just nu att min fru hatar mig bara för att det är kepsar överallt. Typ. Om du städar någonstans och öppnar en låda och ligger en keps där. Liksom. Hon öppnar Där ser vi. Ja, precis. Alltså, det är ju många, där ser vi. många fina hattar. Min hattbag jag fick i Monster också. Ja, precis. Fina bilder alltså. Det är... Minnen. exakt. Ja, det är fint. För det är roligt att du nämner garderoben. För jag har faktiskt en följdfråga här. Hur du förvarar dem. Om det är någon form av display eller om det bara ligger runt Alltså om. jag har en hyfsat nice låda / display. Men den har liksom fyllts på så mycket. Ja, exakt. Så att, nu kommer det till punkt där det blir nog dags att raka. Är det här favoritkepsen eller? Ja, Okej. helt klart. Är Det är min egen. passformen eller är det laget? Alltså jag tror det är färgen framförallt. Vi säljer inte nästan. Det var en lite komisk grej att vi skulle producera kepsar för massa år sedan. Som aldrig kom fram. Men sen fick vi alla, de hade försvunnit sa de. Och sen ett år senare fick vi typ 100 stycken. Ja. Och så säljer de inte. Så jag har haft dem själv faktiskt. Så jag tar en keps varje gång. Och jag tror att det här är den sista typ. Det är så pass? Så att nu är det... Det är lite emotionellt, eller? Precis. Och den är här idag. Ja, exakt. Nice. Exakt. Men du är ju verkligen e-sportsveteran, måste vi säga. Vi snackar 2006 när vi pratade e-sport med dig. Och du har ju varit med och du pratade lite om att du alltid trodde att e-sport skulle bli stort och allting vad det nu är.
Vi har en liten video vi tänkte kolla på och sen kanske prata lite om det. For our final game, who are your victors? They have come through the round of 64. The perfect, spotless, pristine performance. And DK will tap out, and the Alliance are guaranteed a top 3 finish. Shake it, shake it, shake it, shake it. There we go! Another second. I'm like, what? Vi har ju gått från små LAN till att fylla stora arenor. Du säger att du såg det komma lite, att e-sporten skulle bli gigantisk men att det skulle ta längre tid. Men var det så här stort du hade föreställt dig det? Ja. Nej men alltså jag tror, ja. Och du tror att det kommer bli större? Ja. Alltså för Jag är mig, med i båten. nej men för mig är det handlar liksom inte så mycket om spel, alltså, eller vad ska man säga? Det handlar liksom om du kollar på tävling, det är något av det mest odödliga som finns liksom i mänsklig natur. Vi älskar att tävla om allt, i allt. Det spelar ingen roll, vi kan dricka vatten snabbast. Eller, du vet, vad den är. Vi är limiterade av den fysiska världen. Det finns inte så mycket mer vi kan göra. Det handlar liksom bara om teknologi. Det kommer till en punkt när det är oändligt med möjligheter i den digitala världen. Det gör även att utvecklingen måste nästan gå åt det hållet för att det har tagit slut här. Det har även kommit till en sak som jag tog upp tidigare med att jag tror att e-sport eller gaming generellt sett är nog könslöst. Jag tror inte det kommer vara någon skillnad när alla har kört det här länge. Det är inte, till en viss gräns så är du inte liksom hindrad av din ålder. Och det är mycket saker med e-sporten som bara är tilltalande. Liksom. Men sen även det här, jag tror att det som avgjorde det för mig var att när man såg de nya bra telefonerna komma ut och att folk började gamea casually, så inser man samma sak där. Att spelande, det är någonting som alla tycker om. Alltså nästan. Och alla kan göra. Ja, men precis. Och jag visste inte om det skulle ta 100 år eller 200 år liksom, eller 50 år eller 10 år. Men sanningen är att jag är övertygad om att det är dit det är på väg. Jag ser ingen annan alternativ. Vad är den största förändringen du känner sen, liksom, under din tid? Säg för 16 år sedan och nu. Det finns väldigt många stora förändringar. Alltså det finns ju professionalismen inom lagen. Det har ju gått från att det var hälften av lagen var liksom en mix av kompisar, hade ingen manager, vissa hade manager, vissa, alltså förstår jag menar. Att där har det gått ganska snabbt till en punkt där alla bra lag har ju en riktig fundamental. Ja, men precis, du har lön, du har tränare, du har bootcamp, alla de här bitarna. Precis. Det var ju inte alls så back in the day. Och det var ju väldigt skiftande mellan turnering till turnering. Och vart du var i världen. Hur bra det kommer vara. Liksom. Om du åkte någonstans random i Sydamerika versus i Tyskland. Eller ibland åkte till Kina var också en väldigt speciell upplevelse. Men idag så skulle jag säga att allt håller ju en väldigt hög kvalitet och nivå. Liksom. Och du blir ju behandlad som en stjärna. Nej men precis, och det görs på en väldigt, väldigt bra nivå. Alltså streamingen, tittarsiffrorna har ju förändrat väldigt, väldigt mycket. Men enkelt sagt, alltså pengarna. Det är väl pengarna som förändrar det relativt. Nej, men det är ju det som gör störst skillnad. Inte alltid, men om vi tar som exempel när vi vann TI och hur det gick från att vi var pro-gamers till att vi hade vunnit $1,4 miljoner. Så är det helt plötsligt okej, now this is fucking real. Alltså, alla tar det väldigt på riktigt. Och det är inte så att någon kommer till mig efter en final och bara, men är du säker på att det här med gaming är rätt sak? Nej, men de kan ju inte säga det liksom. Så att det är klart att det påverkar till stor del. Ja. Hur känner du att e-sportens status liksom har förändrats med tiden? Det är lite det du snackar om nu. Alltså, förändrats jättemycket. Ja. När jag gick i gymnasiet
så var det fortfarande ganska nördigt och töntigt att spela datorspel. Det har ju gått snabbt. Från att vara töntigt till att det är ganska coolt. Ja, jag håller med. Och man insåg ju det. Man insåg det när folk fick väldigt mycket fans. Av båda kön och väldigt mycket hype. Så liksom den övergången, när man blir tagen på allvar av människor. Ja, jag vet inte, som sagt, det var nog runt 2013, 2014, 2015 som den övergången blev. Det är ändå ganska real. det jag håller med. Och då gäller det ändå typ så här, de flesta spelen vill jag säga. Ja, men verkligen. Ja, det händer mycket där. Ja. Jag argumenterar med mina jag har alltid varit jag går igång snabbt på att argumentera med människor och bråkar de med mig så bråkar jag tillbaka liksom. Och det var en klassisk grej, de bara ifrågasatte varför sitter ni och spelar typ troll och tomtar och grejer som springer kring skogen typ. Jag bara, vänta och se. Nej men jag bara, ja men precis det. Ja men lite så. Jag tänker när vi pratar utveckling. Dota, jag läste ju häromdagen $40 miljoner senaste prispotten. Hur vill jag nästan säga. Och vad innebär det alltså för e-sporten i det stora hela? För Dota själv. Alltså, det kan du ju omöjligt säga. Jag förstår att du säger att du trodde e-sporten skulle bli stor, jag med. Men $40 miljoner? Ja, alltså nej. Det hade vi inte kunnat förvänta oss. Nej. Det är otroligt. Men jag tror samtidigt att det är så här. Det man måste tänka på är att de här $40 miljoner det är ju från communityn. Det är det. Crowdfunded. Jag menar $40 miljoner. Då har Valve tjänat $120 miljoner på en digital produkt. Och då är min fråga, vad händer om League of Legends gör samma sak? Alltså, snackar vi billions då eller? Alltså. Ja, nej men det är det jag menar att det är det på något sätt. Alltså det är ju nice och jag tror att det är detta som gör Dota unikt. Självklart att det när det är liksom VM eller det är international. Allt står på spel och det är något väldigt magiskt av att du kommer kunna förändra ditt liv markant om du vinner den här turneringen. Är det bra? Jag tycker att det är positivt, men det finns väl kanske en gräns när jag tycker att man borde återinvestera det kanske i scenen utöver året, sprida ut det lite liksom. $40 miljoner låter väl okej. Måste kanske inte bli mycket mer än så. Men jag vet inte, det blir svårt. De har ju gjort detta systemet och det är ju detta som har varit anledningen till att det har växt mer och mer och communityn återinvesterar ju mer och mer. Så att jag både älskar och hatar det, men jag menar att jag vann ju inte, vad vinner de nu? $3 miljoner per person när jag spelade liksom. Så att det hade varit gött att göra det man spelar. Men när du säger när du spelade, vi går tillbaka lite till Alliance här. Hur var resan, vi börjar med från början liksom, med hur var resan till TI och hur satte du ihop laget och vad hände där tänker jag? Okej. Acke var ju med. Yes, jag kan försöka dra den storyn så kort det går. Början av 2011 så hade jag börjat spela Dota lite grann. Eller vad blev det? 2012. Spelade med ett europeiskt lag. Var ju ganska bra eftersom jag spelade väldigt mycket Dota 1 och var väldigt självsäker över det faktum att jag skulle liksom lyckas. Men var lite osäker på hur jag skulle gå tillväga. Det skiftade lite mellan. Back then så såg alla det på ett sätt som var att Kina var bäst. Kina var absolut bäst. Det var alla mot Kina och det handlade om att kunna slå dem. Men många hade ju hamnat i någon sorts plats där, lite som League of Legends var i början med Korea. Sydkorea obviously. Nej, men att det här att koreanerna var så bra och alla andra var här. Och enda sättet att komma till deras nivå, det var att åka till Korea, eller åka till Kina då, som det var. Och lära sig. Jag kommer ihåg att jag var en intressant period. Jag träffade min flickvän samma period. Hon är från Singapore och det finns väldigt mycket bra spelare från Singapore. Så att jag valde faktiskt att åka till Singapore och spela med ett lag där 2012. Och en jätteintressant upplevelse. Väldigt bra lag, väldigt bra spelare. Och jag lärde mig väldigt mycket. För att det som var väldigt lärorikt där var... Vi åkte till TI samma år, vi kom 6 tror jag. Men det som var väldigt intressant var att vi spelade mycket mot kineserna. Och vi
Jag lärde mig ganska tydligt hur man slog kineserna. Jag förstod vad... De gjorde. Nej, men precis. Och jag tror att jag fick... Efter att jag hade spelat med det Singapore-laget, för att det var mycket saker vi kunde gjort bättre med det laget. Men det var inte mitt lag. Jag var ju på många sätt den sista in liksom. Exakt. Och det födde ju helt klart... Jag var rätt säker på vad som skulle behöva göras. Jag var ganska säker på hur man skulle bli bäst liksom. Och jag kan säga att huvudingrediensen där är nyskapande och jag skulle säga simply put så här. Kineserna är... Det har förändrats väldigt mycket sedan den tiden så att jag hatar att säga det på det sättet. Men jag menar på den tiden i alla fall var de väldigt... De var så bra på att komma på bästa sättet att spela på. Utifrån den information de hade. Men det vi gjorde då med Alliance när det föddes, det var att vi gjorde vår egen grej. Och så fullt ut att de nästan aldrig förstod vad vi gjorde. Och det var någonting jag lärde mig från Sydostasien. För att det man insåg var att det var ju snarare... Ja, men klassiker, man kan inte slå dem med deras egen strategi liksom. Nej, utan du måste göra din egen grej. Och det födde ju även... Alltså det var många grejer, men huvudsaken var det med att jag ville bygga mitt eget lag. Jag var säker på att jag visste hur vi skulle göra. En av de första grejerna jag ville göra var att plocka upp Acke, som min gamla teammate från Sverige. Post 5-spelare supportade mig mycket och tog honom liksom som den andra stöttepelaren i det här laget vi skulle bygga. Tillsammans. Precis. Plockade upp en kille från hon, S4. Känner jag igen från honom. Han har spelat med Alliance nu också. Han var riktigt bra på honom. Admiral Bulla som var gammal Dota 1-legend. Nu är jag en ganska stor streamer. Och en kille som heter Envy från Kanada. Men generellt sett så var ju grejen att jag ville starta ett eget lag. Jag trodde mycket på att ha ett enspråkigt lag. Inte för att... Alltså lite på grund av kulturella och allting, men även för att jag ville kommunicera snabbt. Jag visste att vi måste vara snabba, effektiva och dessutom så behövde ett lag som trodde på mina och våra idéer. Och S4 där var perfekta personen att bygga tillsammans. Så att vi hittade en väldigt... Jag såg att han förstod spelet på ett sätt som väldigt få andra gjorde. Han såg de första 20 minuterna av spelet väldigt bra. Jag som spelade carry back in the day, man blir, how to say, your time to shine lite motsatt. Precis, så att efter 20 min då steppade jag upp. Precis. Och det var väldigt, men det var underbart att spela med honom för att vi hittade någon sorts plats där han var den som valde strategi till stor del, men jag kunde alltid ge input on the spot och han tog till sig allting. För jag spelade typ alla hjältar som fanns som carry det året. För visst, på vad jag trodde också, men det var även att han som kapten mitt i draftingen kan bara, okej, du får silence carry. Ja, alltså det var magiskt. Det öppnade upp. Precis. Och sen, ja, det var början till Alliance, men jag försökte göra det snabbt. Men det var jättebra. Det är jättebra. Vad har du för koppling till Origin idag då? Jag är vd och delägare. Okej. Det är ballt. Precis, det är kul. För det är någonting man kunde tänka sig när man vann 500 spänn där. Precis, det var det som var min... Enda ska bli vd för min... Exakt. Men vad gör du liksom? Alltså, okej, du är vd och så, men vad innebär det liksom? Vad innebär det? Saken är så här, när jag slutade spela... Vad sa jag tidigare? Alltså 2017, 2018? Nej, jag tror inte du sagt när du slutade spela. Nej, jag sa inte. Nej, jag har inte sagt. 2018, våren 2018, då tog jag en break från Alliance. Och, jag nämnde lite grann tror jag, men jag sa att jag var lite osäker på om jag ville fortsätta spela. Jag vet inte om jag ville fortsätta e-sporten. Jag älskar Alliance och alltid älskat Alliance, men kände mig lite fast tror jag, mellan allting. Mellan att vara spelare och delägare, och jag hade vissa personer som hade massa åsikter hit och dit. Och jag har alltid varit väldigt mycket tro på mig själv, tro på min grej och göra den rakt ut. Om jag inte kan göra det så ser jag ingen mening med det jag gör. Liksom. Men jag tog ett halvår break, gjorde ingenting med laget eller organisationen, men kom tillbaka mot slutet på 2018 och sa att jag ville, om jag skulle stanna så skulle jag ta över som vd, ha total kontroll över bolaget. Du sa det rakt upp och ner? Ja, Nice. och att jag ville ha kontroll över styrelsen, jag ville ha kontroll över
Eller jag valde vd-posten och annars skulle jag dra. Och det var väl inte helt säkert vad som skulle hända, men de andra accepterade och trodde väl att det var rätt beslut. Vi var en liten weird spot där, så det var ju inte en jättelätt situation jag tog över. Men ja, vad har man gjort som vd? Jag tror att jag har gjort lite av allt som går att göra. Du gör allting från sponsorship sales till att jag jobbar med lag. Det är väl jag som rekryterar Dota-laget och har väl något sorts performanceansvar där. Tidigare var jag mer aktiv. Jag jobbade även som coach för vårt förra Dota-lag. Vad gör man? Pratar med sponsorer, reser runt, söker finansiering. Men även skulle jag vilja säga att huvuddelen är väl att jag är väl till stor del visionären. Kanske. Saknar du att spela liksom? Ja, det är klart. Jag skulle säga att det finns nog inte... Jag tror inte det finns något så kul som att tävla på högsta nivån, ärligt talat. Okej. Skulle du säga att det är omöjligt för en comeback? Ja. Eller, Men varför? Omöjligt vet jag inte, men jag släppte det där alltså. Jag skulle säga att hungern kommer tillbaka. Hade du liksom... För det är det här med ålder. Jag tror inte ålder spelar någon roll. Right? Jag tror att det spelar roll. Varför? Jag tror att det finns vissa nivåer. Jag tror att det finns helt klart en... Alla tänker olika på detta, men saken är så här. Jag tror att det finns massa olika nivåer, men jag tror framförallt så du tappar ju lite av reflexerna. Det tror jag verkligen att du gör. Det är jag med på. Ja, och jag tror att det finns alltid saker du kan göra. Och det finns jag tror att du kan fylla en roll och du kan vara en värdig teammate liksom, eller förstår det tillräckligt bra. Men jag tror också att när jag var ung så var jag midspelare. Och väldigt orädd, väldigt... jag ville visa hela världen att alla andra sög och jag var bäst. När man har kört för länge så lär man sig för mycket. Man inser... du vet lite vad jag menar där. Att man lär sig att vissa moves ska man egentligen inte göra. Fast det är ju de movesen som gör att du vinner för att ingen förväntar sig det. Men sen är det ju framförallt det här med motivationen och att kunna ge upp hela ditt liv. För att det tycker jag att du måste göra om du ska vara bäst på någonting. Det här med balans är ett fucking skämt liksom. Att vill du bli bäst i världen så ger du upp allt. Och det är så det blir bäst. Det finns inget annat. Nej, jag vet inte vad jag ska säga. Det är simply put liksom. Och det blir svårare och svårare att argumentera för sig själv kanske. Att göra samma sak. Jag tror att när jag vann nu frågar jag vad jag kände efter TI. Jag tror att efter jag vann TI så kände jag mig nog ganska klar. Jag tror att min tid efter TI var ganska mycket hitta samma sorts passion för att vara bäst. Jag ville ju vara bra och det var ju viktigt att performa, men samma hunger att vara bäst borde jag ha haft kvar för om jag hade stannat och vunnit lite fler gånger så hade jag vunnit många miljoner dollar. Men ja, jag tror att det är många av de bitarna liksom. Att när man blir äldre, det blir svårare och svårare att ge upp allt för att vara... Ja. Väldigt intressant allt det här, verkligen. Verkligen, ja. Jag har en liten rolig sak som vi ska lyssna på här. Och så får du berätta vad det är vi lyssnar på. Okej. Och det låter så här. Wow. Där är vi. Vad är det? Det är jag som sjunger. Det är så pass? Ja. Du låter jättebra. Det är en gammal låt alltså. Hur gammal? Alltså typ 12 år gammal. Är det så pass? Ja, men precis. Det var min vän... Kul att ni hittat den. Min vän jobbar som... På den tiden pluggade han till musikproducent. Och jag hjälpte honom. Det är tur att ni inte hittat de andra låtarna. Men har du ett musikintresse annars? Ja. Men gör jag någonting med musik? Nej. Jag var musikintresserad när jag var ung. Och ganska okej på att sjunga liksom. Så att jag tycker det är kul. Och jag tycker att om det är rätt projekt så tycker jag det är jättekul. Jag var faktiskt nära på att släppa en låt. För några år sedan.
Men det blev lite för seriöst typ. Jag ville liksom släppa en låt. Wow. Ja men precis, liksom Gillar ge inte. till Dota-communityn lite så här kul men samtidigt seriöst. Och det var bara för att jag ville ge tillbaka någonting. Sen började de snacka med att jag skulle åka till Nashville och spela in en skiva och grejer. Så jag släppte det snabbt. Det var inte min Det grej. blev too much. Ja, men det hade aldrig blivit någonting. Ibland blir folk för exalterade. De bara, en kille från e-sport som kan sjunga. Vad kan vi göra med det här? Typ. Bara, Speciellt för dagen. ja, Är det här den enda låten vi kan få tag på? Alltså, som finns. ja, det finns typ en halv låt. En halv låt. Och som finns ute, eller vadå? Ja, på YouTube. Ja, men gör det. Ja. Bara googla. Vad söker man på då? Soon 25 tror jag. Soon 25. All right. Den är Vet jag vad jag ska göra när jag kommer lite hem? mer seriös. Ja. En halv låt? En halv låt. Det ska bli intressant. Ja. Som sagt, det var aldrig så seriöst musikintresse. Det var mer från hjärtat. Exakt, Ja. ja, men jag fattar det. Och nu till någonting som är väldigt kul tycker jag. Fördomar. Den första är värme, solstol, parasoll och en kall. Då är du hemma. Sant eller falskt? Alltså, vad menar du då? Är du hemma? Det är Ja, perfekt ja, då. lätt. Ja, det är perfekt då. Allt du behöver. Nej men, vadå allt? För alltid? Ja, jag försöker bara tolka vad de säger. Jag tycker att det hade varit nice att ha värme, en solstol, parasoll och en kall. Lätt, men för evigt inte. Men jag tar det som sant. Jag tar det som sant. Ja, lätt Jag tar det som sant. Ja, ja. Nummer 2. Du har någon gång ljugit om din ålder. Ja. Du är stolt. Nej men, ja, jag var stolt vet jag inte. Äldre eller yngre? Vad så? Äldre skulle jag säga. Okej. Ja, Okej. Yngre har jag nog aldrig Nej. ljugit om att det skulle vara. Nej. Och nu när du säger det så, fan, då har jag också gjort en million of times. Nej men det är det jag menar, när man var 16 typ. Ja, bara, Nej, men jag är inte Ja, sådär. Vi är alla tre. det är Vi är alla det jag tre menar. i jobb. Ja, jag är med på den. Jag är med på den. Yngre har jag aldrig varit tvungen att ljuga. Nej. Jag har varit jättegammal i e-sport sedan början. Jag är med. Nummer 3. Banan, kyckling och currypizzan är den bästa. Den är okej. Den är okej. Ja. Nej, det är inte sant. Men det är ett halvt poäng på den tror jag. Du är 2,5. Det är en bra säsong tror jag. Bra säsongstart i alla fall. Jag känner det. Ja. Nice. Grymt. Kom Men igen. vad säger du nu? Var det rätt svar? Nej, men vi vill ha så många rätt som möjligt. Ja, det är det. Så det är bra att Vi letar du efter. bekräftar dem. Det är det vi letar efter. Aha! Ibland har vi ett halvt rätt och ibland Alltså, det är bara en grej jag har. Ja, det här är bara internt. Ja, exakt. Men jag tycker faktiskt att bananpizza är... Nu är, okej, så vi får 3 då. Men det slog mig i Dota. Men nu ska vi få testa ut aim i verkligheten. Det här är det klassiska bollmomentet. Nej. Jo, Varsågod och ta plats på golvet. Nu kör vi! Ja, alltså det är så himla dåligt. Kasta bollar alltså. Då var vi här. Säsongens första bollkastning. Du kan ju reglerna, men Loda-reglerna är väldigt simpla. Okej. Ni har varsin korg framför er. Ni får hålla i den. Ni ska kasta in så många bollar ni kan på 30 sekunder. Ni får bara kasta en boll i taget. På 30 sekunder? På okej. 30 sekunder. Och jag håller tid här så ingen fuskar. Vinnaren kommer varje boll representera 100 kronor som vi kommer att skänka till Pantamera med hjälpen-bössan i Musikhjälpen senare i år. Så Okej. det är kul. Så det är Så skönt. det- Man vill ju vinna. Ja. Det är det. Är ni redo? Ja. Har du något tips eller? Du får fråga honom. Han brukar inte vara så bra på att ge ut något. Nej, så jag har ju Jag tror testat. på underhand. Underhand? Okej. Jag tror det. Och lite känsla. Underhand? Jag tror det. Överhand har någon Men testat. sån här... Ja, okej. Jag har gått och testat. Jag testar alltid nya tekniker. Men Vi ser vart vi landar. Ja. Är ni redo? Ja, okej, jag är redo. Ja, då kör vi. Vi kör på 3, 2, 1, go! Vi börjar med överhand. Jag säger underhand. Jag säger underhand. För överhand, eller? Jag vet inte. Den gick ju in Sampe med har- några ut. Sampe fick flow här. Nej, Sampe Vi skiter tappade i den. flow. Du sa ju underhand. Ja, och nu säger han också underhand. Nej, men nu, jag gillar att ni tar det lite lugnt. Det har gått 15 Men vad gör sekunder. du? Det går så snabbt Men det är nu. sakta men säkert. Nej! Jo. Jag känner mig pressad För nu. nu har det gått 10 sekunder. Men tar man... Bollarna räknas ju en och en va? Nej, nu är 5 går det sekunder skit kvar. här. 4, 3, 2, Sista bollen! 1, Nej! stopp! Nej! Den där räknades ändå inte. Nej. Så vi har en vinnare och det är Sampe. Nej men,
bollar mot vad jag tror. Jag försökte räkna, jag tror 10, så jag tror det var väldigt nära. Men Sampe, det är 1100 och den är från dig och mig, den här sportskänkningen till Pantamera med e-sporten bästa. Så det känns jävligt bra. Och det är en bra start på säsongen. Ja, det här är nice. ja. Det här är nice. Supertack för att du kom hit, Loda. Tack själv. Verkligen en jätteintressant historia. Hade velat höra mer och jag tror jag kommer höra av mig till dig i DM så kan vi men gärna. synka. Det var nästan att snacka med er båda två. Tack så mycket. Sjukt intressant. Tack. Och tack till er där hemma som har kollat på det första avsnittet av säsong 3. Idag fick vi ju träffa Loda, en inspirerande och otrolig historia han hade att dela med sig. I nästa avsnitt så träffar vi ingen mindre än artisten Newkid. Men innan vi ses nästa gång så tycker jag att vi nämner 17 december. Det är ett datum att skriva upp, för då kommer jag, Sampe V2 och Victor Lexell att streama till förmån av Musikhjälpen. Tillsammans så har vi samlat ihop över 1 miljon kronor under de senaste 3 åren. Och förra året så samlade vi ihop 500 000 kronor i Pantamera med e-sporten-bössan. I år siktar vi högt också. Tack för att ni hjälper till och vi ses nästa gång.